nog strunt om att Kennedy-klanen skulle lansera en ny presidentkandidat idag. Men det ska inte finnas någon annan än jag. Min son som president. Matten skorrar de svar på glän. Är en roll som snart snart i sand. Ingen är lika bra som han. Du måste visa folket vem du är. Du är en vinnare, John. Du är i alla fall bättre än Nixon. Du är extraordinär. Hur man än äter. Du är den med snyggast fru. Du är vad du äter. Vi behöver något nyskapande som slår. Jag råkar ju känna en känd popkonstnär. Stylar våran president, designar varje vara. Han är det bästa som har hänt inom sin egen lilla nisch. Men konstens konstiga är liten favorit. Andy Warhol, Warhol, Warhol. Det verkade så smart. Som fotomodell, att sko sig på en toffel när min karriär tog fart. Enligt honom var de lyckliga tillsammans. Hon lyste upp var gång han kom med en present. Jag tror att det var uppenbart. Hon ville gifta sig så jättesnart. Han trodde allt var bra, men nu har något förändrats. För ingen bryr sig om vad jag har för talang. Jag får bara spela samma bimbo-roll. Det är allt de tror jag duger till. Så dumt resonemang. För jag kan så mycket mer. Mycket mer än de ser. Jag är mer än glamour. Men finns ingen som tror på mig. Yo, Nassis! Med dig som generös donator så har ju inga problem att få din fru som moderator. Jag har förberett frågor som är rättvisa och balanserade så att Märlin ska framstå som seriös under debatten. Du är en sån hygglig kille, det var ju precis det hon ville. Jag ger ett land i fred, en man är fri. Men krig är bra för vår ekonomi. Du är en hippie och en kommunist. Du är en trolös, ful och tjock fascist. Jag får dig att falla platt. Vinner vår debatt. Vi har fel.